viktigaste och enklaste justeringen man kan göra på sin lie, det är att reglera den här vinkeln, hur pass inställd eller utställt bladet är. Det reglerar man väldigt lätt här genom att lossa på skruvarna och flytta bladet lite uppåt eller lite neråt och sätta fast skruvarna igen. Vad är då en bra inställning, kan man ju undra. Då ska vi titta här nere. Man kan lägga det övre handtaget mot sitt knä och sätta insidan av äggen här mot någonting i gräset, och så flyttar man lien och tittar vart spetsen hamnar i förhållande. Nu hamnar spetsen ungefär 5 cm under, vilket är ganska standard kan man säga. Allt mellan 0 och 10 upp till 15 cm under kan vara rimligt. Nu är det här ett ganska kort blad, varför 15 cm under blir lite väl inställt. 15 cm längre gäller kanske generellt sett mer på den här typen av liar som har lite mera kroknäsa. Vi ser att då hamnar spetsen automatiskt längre ner än på den här varianten som är lite mera rak. Är du van att slå så känner du ganska direkt hur pass den är ut eller inställd. Och man kan kontrollera det lite grann om det känns lättast att slå när man måste göra en överdriven sväng så här för att skära på ett vettigt sätt. Då är den antagligen lite för utställd. Då måste du göra svängen åt lien. Om lien istället är för inställd så här, då skär lien av sig självt i gräset. Då kan man säga, om den är för inställd då kan man i princip gå fram och tillbaka så här, och lien kommer ändå få en skärande vinkel genom gräset. Så den här vinkeln, den handlar om att hitta den optimala skärande vinkeln för gräset mot lien i förhållande till hur du själv vill slå optimalt. Man kan också kolla. Ett vanligt sätt är att ställa lien så här. Och så har man någon punkt här. Titta vart den är där. Dra bak lien. Och titta vart spetsen är i förhållande till punkten. En annan viktig vinkel på lien, det är den så kallade jordläggningen. Det vill säga vinkeln mellan orvet och den här. Alltså hur pass lien lutar när du står i slåtterställning. Lutar den allt för mycket så här, ja då kommer du inte skära någonting gräs alls. Lutar den allt för mycket så sätter du den väldigt lätt i marken och du kommer väldigt snabbt få en slöägg. Har du dessutom stenar och hinder i gräsmattan eller ängen så kommer du gå på dem väldigt hårt. En van slåttrare som kör i okänd terräng försöker att ha en relativt brant jordläggning faktiskt och sen jobba med riktigt vass lie. För då kommer stenar och sånt att passera under. Kardonk, det hör hur det klonkar till här under, men du har räddat äggen. Är du ovan däremot och kanske har en vanlig gräsmatta utan hinder, ja då är det mycket bättre att försöka ställa in en lite brantare jordläggning, för det är alltid lättare att faktiskt slå av lien. Du behöver inte heller trycka ner bladet mot marken lika mycket när jordläggningen är brantare. Så, jag ska visa hur man ställer in jordläggningen också. Du behöver ett skruvstäd och en rörtång. Fäst rörtången här nere. Och ta i åt det håll du vill justera jordläggningen. Det är naturligtvis svårt att veta exakt hur många grader man gör det. Men en lieblad håller för att justera jordläggningen åtminstone 3-4 gånger 5. Jag vet inte, jag har aldrig brutit av något lieblad. Självklart försöker vi också när vi säljer och levererar liar att leverera dem med en bra jordläggning från början. Men det kan behöva justeras. En annan vinkel som kan vara bra att känna till är liens horisontella kurva. Och det är egentligen ingenting man kan justera, utan det kommer från fabriken. Det här är ett blad med väldigt plan horisontell kurva. Ni ser, om man lägger det på en plan yta så händer det ingenting här. Och den buktar inte upp någonstans. Det innebär att om du slår i en terräng som böljar,
så kommer det här bladet inte följa med särskilt bra, utan det är väldigt lätt att sätta spetsen i. Däremot är det här bladet väldigt bra om du är nybörjare och vill slå på helt plana gräsmattor. Då behöver det inte böjas. Det här bladet, som är mitt favorit allround-blad, är ett 65 cm hartstallblad. Om jag lägger det här på så ser ni väldigt tydligt hur spetsen faktiskt buktar upp lite grann. Vilket innebär att det är mycket lättare att följa med i ojämnheter i terrängen. För när du går ner så är redan spetsen på väg upp igen och sätter sig inte i marken. Man kan faktiskt justera genom att sätta den i ett skruvstäd. Om spetsen har böjt sig så kan man spänna skruvstädet, spänna fast den och sen bocka till lite grann. Det funkar. En annan vinkel som absolut inte går att justera utan som man får med sitt lieorv är liens kroknäshet. Det är alltså hur mycket den går inåt och böjer sig naturligt av sig självt. Så här. Och hur påverkar då det din slotter? Ja, det är lite svårt att säga, men en lie som är så här kroknäst, den kan man säga slår lite åt dig själv. Så den här är lättare på något sätt att gå djupare in i slaget. Om du vill gå djupt men inte så brett, då är en kroknäst bra. Vill du hellre gå brett och inte jättedjupt, då upplever jag att en sån här som är lite rakare fungerar bättre. På de här orven, våra egna Slåttergubben-orv, så har man ju 2 stycken stödpunkter för armen här. Och det här är ett ganska känsligt område på armen. Ibland kan det göra väldigt ont här och det gäller att det här känns helt perfekt. Ibland kan man justera det lite genom att tälja på orvet om det gör ont här. Men ibland så gör det fortfarande ont och då finns det en vinkel man kan justera på lien. Så att om man ställer sig mer så här, om man ändrar så lien vinklar, så spetsen vinklar upp nu, då kommer automatiskt armen längre ner här och det minskar trycket på. Så jag ska visa hur man kan ändra den vinkeln bara för att minska trycket på armen. Om man upplever smärta på armen så kan det vara bra att få upp äggen lite så här då. Då spänner vi fast den på samma sätt. Tar rörtången och trycker till så här. Så har vi ändrat den vinkeln också.